Hej, Peter här, Freedom Travel. Idag ska vi göra en lite extra god mat. Maträtt. Vi ska göra gädda. Nej, jag bara skojar. Det är klart ni ska göra gädda. Idag ska vi göra abborrfilé som vi har fått tag på för att vi har åker runt på Göta kanal, vår husbil, det här jag står. Och det här ska laga rätten så att ni ser att det är ganska enkelt att göra när vi väl har abborrfilé. Jag har fått tag på rena filéer. Ni vet att jag brukar göra i andra videor som vi har på Freedom Travel. Antingen på Vimeo eller på YouTube. Så filéer jag bara. Och sen så lagar jag den. Nu har jag fått tag i färdig filéat. Alltså filé, bara filé. Då blir det väldigt mycket enklare för jättemånga människor som inte kan filéerna bara. Gäddan ska ju självklart få vara med. Vi sätter in den här under matlagningen. Titta, jättesnyggt. Vad vi behöver då? Jo, vi behöver färskpotatis, eller potatis som det ska vara flera årstid. Grädde. Röd grädde. Citron. Citronskalet ska vi ta. Broccoli. Lite grönt i maten. Alltid gott. Och... Åh, vad gott det luktar. Dill. Så, vad vi börjar göra är att abborren ska vara inne 15 minuter ung. Har du inte ung så kan du faktiskt göra den i stekpannan. För du ska bara lägga ner filéerna, fylla upp med grädde, salt och peppar, riva citron och så lite vitt vin. Men absolut inte för mycket för grädden ska fortfarande få vara den här tjocka röda grädden som krävs för att den här ska bli riktigt, riktigt gott. Då ska vi potatisen kokat någonstans 5 minuter innan vi ska in här i ugnen. Eller då stekpannan som vi pratade om. För den ska vara 15 minuter i ugnen. Så vi får maten färdigt samtidigt. Broccolin kokas när vattnet kokar 30-45 sekunder. Aldrig mer än 45 sekunder. Då har vi förstört broccolin. Vi förstör inte mat. Den ska vara som godast, knaprig och nyttigast. Så då börjar vi sakteligen och hacka potatis. Lika stora skivor för att lättare få alla potatisar färdigt samtidigt. Man kan inte ha en stor potatis och en liten potatis. Så den stora kanske är färdig men då är den lilla sönderkokad. Okej, okay, nu kör vi. Glöm inte salt i potatisen. Då ska vi se, jag använder en form, plåt. Du kan använda stora plåten i ugnen också om du vill, som jag sa, du kan göra stekpannan. Många sätt du kan koka, för alltså, fisken ska koka i grädden. Och då börjar vi med att hälla lite i botten här så vi inte får fisken direkt på plåten. Så lägger vi filéerna, börjar vi så här. Där är alltså tre ganska stora filéer, tre stora abborrar, så det blir sex filéer. Så tar vi och river citron, skalet, inte citronen själv. Jag vill riva lite citron för er. Kommer jag ha mer. Täcker vi det här med grädde. Sådär. Vi tar med ungefär 4 deciliter i den där formen. Kan variera 3-4 deciliter. Ska vi ha salt. Ska peppar. Och så har vi då gädda i mes som ni ser hela tiden. Vi ska ha dill. Nu börjar potatisen koka. Perfekt. Då ska vi se, nu har vi haft dill i det här, rört ner det i färsk dill. Och så har vi då lite vin. Så. Och nu ska den här kunna vara redo att sätta in i ugnen. Och det här blir en riktig höjdare. Får ni tag i abborrfilé, köp det direkt. Det är ganska enkelt att göra som ni inte håller på med. Många olika kryddor, massa göra saker som jag sa, dill, citron, lite vit vin, salt, peppar, grädde, inget mer. Det kommer att bli jättegott.
Ni vet att abborre och gösen är ju bland de finaste fiskarna vi har i Sverige. Hur ofta hittar du en abborrfilé på en restaurang? Ja, just det. Det är lite för fräscht för att det skulle kosta för mycket pengar. Så, vi sätter in i ugnen. Wow. Okej, nu är maten klar. Nu ska vi se, vi har lite vitt vin här. Gädda är ni självklart med här på bordet. Mitt nya gosdjur. Han har fångat, inte den dobblen, men vi har fångat den dobblen. Ja. Det ser kanske enkelt ut, men wow vad fräscht det här är. Och vad gott det kommer bli att smaka. Jag hoppas verkligen på det. Så Helena får vi smaka då, säger jag, om det duger eller inte. Om det duger. Abborren vill jag höra om den är så god som man kan tänka sig att vara. Hur är det? Den är så god som den ska vara. Då vet ni vad ni ska göra nu. Ciao.